och välkomna till Lovstudion här på Gamla Uppsala Museum. Jag är er värd, Amanda. Dagens gäst är Tor. Hej Tor, välkommen till Lovstudion. Tack för att jag fick komma. Jättekul att du är här. Berätta lite grann mer om dig själv. Ja, jag är en åskgud som brukar resa runt på himlen och jaga jättar och troll. Ha, spännande. Men vad gör du mer? Hur känner man igen dig? Och man känner alltså igen mig genom att jag åker efter mina två jätter och så kastar jag den här hammaren Mjölner på jättarna och trollen. Och så har jag rött hår. Spännande. Ja, rött hår, det ser man ju. Tack för att du ville komma hit till Lovstudion. Hej då! Hej då! Tack Tor. Vi ska nu snurra på det här hjulet jag har bredvid mig. Och så ska vi se vilken värld vi ska tala om idag. Aha! Dagens värld blir Asgård. Jag skickar vidare till vår reporter som ska berätta mer om det. Över till dig Amanda. Dagens värld kommer vara av mer kunglig natur. Vi ska prata om Asgård. Vi har bjudit in vår expert Anna som ska prata mer om den här spännande världen. Välkommen Anna. Berätta mer om Asgård. Ja, Asgård är ju platsen där alla gudarna bor tillsammans i sina respektive stora hallar. Vad är en hall, Anna? Det är en väldigt stor byggnad där man har stora fester, träffas tillsammans. Det var länge sedan man fick träffas och ha fest. Det saknar jag. Vad gör man på en sån här fest? Vilka är det som är med på festen? Ja, det är ju gudarna såklart. Men sen är det ju också alla duktiga krigare som har, ja, men de har dött på slagfältet och som valts ut för att få lov att komma till Oden till exempel i hans hall. Eller också till Freja faktiskt i hennes hall. Wow, wow, wow. Låter som ett spännande plats. Vad kan man göra mer i Valhall? Ja, de här krigarna de brukar ju hålla till på Idavallen. Vad är det? Är det en skidort? Ja, det är väl som ett gym kan man säga. Spännande, spännande. Tack Anna för att du berättar mer om den här spännande platsen. Tillbaka till studion. Tack! Wow, vad spännande. Det var allt för dagens Lovstudio. Kom tillbaka imorgon!